Tjena på er alla storfiskare, idag är jag tillbaka och idag så ska vi spinnfiska abborre i stenbrottet igen. Men jag tror vi har ett problem, det ser ut att vara is där bakom. Så glöm inte gilla klippet, om ni gillar det vi gör, prenumerera på YouTube-kanalen, så kör vi. Så det här kommer bli väldigt spännande att se om det här kan leverera någonting idag. De stora borde ju stå i närheten och äta de små. Det är ju fullt här nere ju. Det är fullt med borre. Det här är ju helt otroligt. Hur många ska det bli? Idag så har jag tagit mig ända ut till det gamla stenbrottet igen för att fiska abborre. Jag har varit där tidigare och gjort en video, den var väldigt uppskattad av er. Och det var många som skrev att jag skulle åka tillbaka hit och göra fler videos här. Och jag lyssnar ju såklart på vad ni säger. Så nu är jag här igen. Skillnaden är bara att om ni ser på backen här så är det snö och det är is, tror jag, på stenbrottet. Det hade jag inte räknat med. Så det här är ju verkligen vad man kan kalla en utmaning. Jag ser att det finns ett litet hål där borta på andra sidan som är lite öppet vatten. Jag ska ta mina grejer och gå dit så får vi se om vi kan fiska. Idag får man akta sig, det är inga torra klipper här. Ni ser att det ligger snö, det kan vara is och halt på dem. Så jag inte trillar i här, det hade inte varit så skönt. Ett litet bad på morgonkvisten. Alltså ni ser ju här, det här stenbrottet är ju inte stort alltså. Och där borta är ett litet hål som är öppet vatten. Men jag tror att det kan vara ett av de djupare områdena. Så det är ändå intressant att det är just där det är öppet. Vi går dit. Här har vi det. Nu ska jag bara ta mig ner hit också. Var kan man gå ner här är frågan. Inte här i alla fall. Man kan ju lugnt säga att det är ju inte världens smidigaste väg att ta sig till de här stenbrottsplatserna. Alltså man får gå över sten, i skogen, i dålig terräng, ja det är halt och det är liksom... Men nu är jag framme vid det här hålet jag pratade om. Här är ett litet hål där det är öppet vatten. Här runt om är det is, så det här kommer börja fiska. Vi har ungefär 1 plusgrad i luften, så det är liksom så här sista rycket innan isen lägger sig för vintern här. Och man får ut och pimpla istället. Så idag ska det bli kul att se vad det här stenbrottet har att erbjuda på vinterfiske. Och nu när vattnet har blivit så extremt kallt, alltså jag tror inte det är mer än kanske 2 grader i ytan, så brukar abborrarna gilla lite mindre beten. De brukar vara lite tröga. Det kan vara svårt att få dem att hugga, så jag börjar med ett mindre bete, så det blir en sån här baby dragon på en BKK 15 gram skalle, så man liksom kan släpa den längs botten bara och liksom, ja, verkligen skrapa fram jiggen för att få de trögaste borrarna att bita. Så det ska bli kul att prova den här nya Junebug-färgen i det här stenbrottet, där de kanske är vana vid att äta mer kräftor och abborrar än vitfisk. Så där, då kör vi då. Inte här i alla fall, för här är det is. Frågan är vad jag har gett mig in på. Alltså det är inte lätt att spinnfiska abborre på vintern när det är så här kallt vatten. Det är liksom typ det svåraste abborrfisket man kan göra. Så det här kommer bli väldigt spännande att se om det här kan leverera någonting idag. Eller om vi kommer blanka helt och hållet. Jag kommer ju verkligen ha tid att nöta av det här hålet i alla fall. Jag tror att abborrarna kan ha liksom klumpat ihop sig mycket mer nu än när jag var här på sommaren och liksom ställt sig i djuphålan verkligen, ute i mitten. Till skillnad från när det var varmt i vattnet står de väldigt utspridda längs kanterna, i mitten, lite överallt. Men alltså nu tror jag verkligen att de borde stå och trycka i det djupa hålet här. Kom igen nu, det här måste ju vara grishålet här. Nej, alltså abborrarna verkar vara ännu mer köldstela och tröga än vad jag trodde. Så att jag går faktiskt ifrån det där jigghuvudet och knyter på en dropshot-rigg här. För det är ju lätt den hetaste metoden när abborrarna är liksom så köldstela de kan vara. Liksom. De bara står och trycker på botten och liksom vill egentligen inte hugga. Men om man då ligger där med en dropshot-rigg och retar dem tillräckligt länge så kan man nog få dem att hugga. Så jag knyter upp en dropshot-rigg här med en BKK Spirit Walker storlek 2-krok. Och sen ska vi ta på ett kanske 10-14 grams pennsänke. Så det får bli ett sånt där 14 grams tungstensänke på. Så man får maximal kontakt med betet. Jag gillar ju den här Junebug-färgen så mycket så att varför inte fortsätta med den. Jag tror inte det var den som gjorde att det inte högg. Då tar vi en Monkey Fry i Junebug. Ett säkert gammalt kort som alltid funkar. Nu ska det ju bara bli fisk alltså. Här kan vi ligga liksom och bara kötta på samma fläck hur länge som helst. Måste du ju bara smacka på. Jag får hoppas att den här tungstenpennvikten kan liksom smälla mot de här klipporna som ligger här nere så att det liksom klingar och abborrarna kommer dit av det. Kan faktiskt göra skillnad. Abborrarna är väldigt nyfikna på ljud och sådär. Nu är det plusgrader så nu smälter isen mer och mer och mer. Så jag har sett att det blivit ett litet annat hål på andra sidan stenbrottet där. Så jag tar och går dit nu,
byter ställe och jag hoppas på att det står mer fisk här borta. För här kan man kasta på lite större område. Det ligger som ett tunt snölager med liksom slask på. Men man kan fiska igenom det. Det är lite grundare här. Och man behöver inte kasta ut jättelångt utan det räcker liksom med att bara kasta ut några meter. För det sluttar rakt ner ifrån den här skarpa kanten här. Så jag hoppas de kan stå här. Det är lite vass och gräs där inne. Hade ju varit kul om man bara kunde hitta ett stim här ute och det började smacka på. Eller om det högg en fin abborre. Jag fick ju en rätt fin abborre när jag var här förra gången. En på kanske 8-9 hektar. 40 plus. Och det är ju riktigt fin abborre i ett sånt här litet vatten. Så att det har ju ändå potential vattnet. Det kanske bara är en lite dålig dag idag. Vi fiskar på här så vi hoppas att det händer någonting. Det är ju kallt om fingrarna alltså. Det är inte att leka med och spinnfiska så här mitt på vintern. Alltså vad ska man säga? Abborrefisket just nu när det är så här kallt i vattnet, det är riktigt svårt. Och jag verkar prickat en riktigt dålig dag. Jag har kastat 4-5 timmar här. Men jag vet ju sedan tidigare att det simmar grisstora borrar här i. Så skam den som ger sig, jag kommer inte ge mig i alla fall. Men jag kommer be mig hem nu för dagen. Så kommer jag komma tillbaka hit till detta stenbrottet eller ett annat stenbrott om några dagar kanske. Så fortsätter vi. Tjena på er igen! Nu är jag tillbaka vid stenbrottet som ligger här bakom. Jag sa ju att jag skulle åka tillbaka hit om några dagar, men det blev för kallt sen. Det liksom lades ett islag över hela stenbrottet. Och nu har jag väntat ytterligare några dagar, så nu har det fryst. Så att nu kan jag gå på isen. Så jag har med mig min skryla och mitt borr idag. Så ska jag testa pimpla upp de här abborrarna istället för att spinnfiska. För det var ju riktigt svårt. Alldeles för svårt helt enkelt. Så det här kan bli kul att se vad den här kan ge på riktigt pimpelfiske. Nu går vi ner till brottet här och börjar köra. Och vad som är jätteviktigt innan man går ut på isen, speciellt när man är själv som jag är idag, är att man tar på sig såna här isdubbar. Om isen skulle gå sönder så kan man ta ut dem här när man ligger i vattnet och hugga sig upp liksom, klättra upp på isen. Så tänk på det. Då tar vi första stegen ut på isen. Ska vi se, det är lite vass här inte kanten och jag vet att det är gräs här under som gräsbälten. Så att jag tror att faktiskt ta och börja här. Nu ska vi se hur tjock isen är då. Ja, den här är tjock. Den här måste vara närmare 15-18 centimeter. 15 i alla fall. Så den är helt klart safe. Jag kör ett helt sånt där vanligt pimpelspö med en helt vanlig pimpelpirk på 7-8 gram tror jag. Sen har jag en sån här liten storlek 12 trekrok. En lila, det är viktigt tycker jag för jag tycker det är riktigt bra i klart vatten som det är här. Sen har jag faktiskt fått tag på sån här maggot som det heter som är fluglarver. Som är väldigt bra att sätta på kroken. Då brukar borrarna inte kunna motstå att hugga. Men det är bara att sänka ner till botten. Dunka lite och se om det är någon hemma. Det här ska bli riktigt intressant med tanke på hur omöjligt det var att spinnfiska upp dem på vintern. Och se om man kan pimpla upp dem. För det borde ju egentligen inte vara så stor skillnad på pimpel och dropshot som man kan fiska så sakta. Nu är det upp till bevis här. Går det pimpla upp abborre i stenbrott? Nej, jag har suttit här ungefär 2 minuter och pimplat och inte känt något. Och då ska man byta hål, för då är det inga abborre där så det är bara att leta vidare efter dem. Här hoppas jag på att kunna ta en lite större fisk. För det har ju faktiskt bevisat att det finns ju. Det hade varit riktigt häftigt att kunna ta en sån på pimpel. Då blir det ju fight. Bara hugga på nu. Maten är serverad. Jag har den! Yes! Wee! Victory! Jag lyckades få en abborre på vintern i stenbrottet. Det här var ju inte den största abborren. Men det är första abborren. Så då kan det ju faktiskt bara bli bättre. En liten sån här söt tusenbrödare abborre. Han får gå tillbaka lite snabbt där. Och sen är det bara snabbt ner igen. Och se om han kan ha flera polare med sig där nere. Det var någonting. Känner att jag ligger på några konstiga stenblock här. Liksom, jag håller på att stöta emot massa saker. Oj, det är något lustigt här nere alltså. Jag måste ligga precis i någon stenspricka eller någonting. Det här är man ju inte van med när man pimplar i sjöar. Att det är så himla stora djupskillnader mellan hålen. Jag flyttar liksom bara några meter här på. Och det kan skilja sig upp till så här 3-4 meter på djupet. Då kan man säga att det är oregelbunden botten i alla fall. Där, nu har jag.
Småfisk. Ja, det var en liten rackare igen. Han har säkert upp alla maggot igen. Det var inte schysst. Kommer nya maggot. Ner med pirken. Tillbaka med lilla borren. Här nere. Här tror jag att det är fler. Nu kommer det hugga en till. Nu är det slutlekt här. Nu ska jag ta en precis in till den här bergväggen här och se om de står kanske mot den här klippan och gömmer sig. Gör vi ett hål här. Precis bredvid. Så vi ser djupt det. Kör vi ner. Det är typ 3 meter plus ändå vid klippan här. Det är ju helt galet. Nej, där var ingenting. Jag bara letar vidare. De stora borde ju stå i närheten och äta de små. Där var något på direkt. Där. Kom en rackare. En likadan till. Jag bara häver upp de små rackarna. Ner med den och i med borren. Det hjälpte med nya maggot där. Pang så det. Där igen. Jag satt den till. Nu bara kommer de här på löpande band. En till står där nere. Där. Jag gjorde det. Nu har jag börjat dra dem här alltså. Bara släppa ner fort igen. Ta fler. Det är ju riktigt kul. Oh, vilket hugg. Nej, det släppte. Högg på hårdast idag i alla fall. Hit också. Oh, det är ju fullt här nere ju. Det är fullt med borre. Det är ju fullt va? Hejdå. Där. Nu får ni lägga av. Står det så många små så borde det ju vara några bättre i närheten. Det är bra mat för de där stora ju. Där. Och det är helt sjukt det här. Det är ett stort stim. Jag bara tar dem. Oj, fel håll. Hej då. Ju snabbare man är, ju större chans är det att man håller kvar stimmet. Nej. Hur länge ska jag hålla på med det här? Fyra ner. Fort. Kom igen. En till. Jajamän. Det här är ju ett stort stim. Och i med dig. Det här är ju helt otroligt. Hur många ska det bli? Jag har tappat räkningen totalt här. Det har blivit alldeles för många. Det var ju faktiskt riktigt kul att dra det där stora stimmet med abborre. Men nu kan jag i alla fall konstatera att på vintern då är de stora abborrarna i de här stenbrotten riktigt svårflörtade. Och den koden har jag inte knäckt än, men däremot så vill de små vara med lite och hugga. Det kan man inte säga annat. Så glöm inte att lämna en like om ni tycker det här var en spännande, rolig grej att prova på vintern. Och prenumerera på YouTube-kanalen så hörs vi allihopa. Tjena!